Låt oss allihopa i alla lägen älska vårt underbara lag och aldrig vika ner oss. Om du är med och hjälper till, då blir vi fler. Ju fler blir vi, desto roligare blir det. Och då är vi sjätte mannen på isen. Vi behöver ett större hjälp hela tiden. Så ge aldrig upp oss. Var där hela vägen. Hoppas ni kommer ett stort att stå och hjälpa dansken ordentligt. Välkommen till RSTV. Ja, vi befinner oss utanför Lunds ishall. Där vi kollar på Malmö Rättsholms tävlan mot Tingsryd. Vi befinner oss här med Niklas Arts som inte spelar idag. Tjena, hur är läget? Det är bra, tjena. Det är bra. Hur kommer det sig att du står som publik idag? Ja, men jag sparar min fot lite grann så jag får spara den till så det blir bättre. Okay. Så jag är inte för att smälla på den här, men ni får spela typ 2 veckor till. Okej, okay. Ja, men det är bra. Vi vill ha dig frisk och fin till allt. Ja, men det låter bra. Det låter bra. Okej, okay, hur länge har du varit i Malmö nu? Alltså, jag bor här på 3rd år nu. 3rd år? Ja. Okej, okay. Så tror du fan, okej. Okay. Ja. Hur känns det laget i år? Jo, det känns jättebra. Det känns jättebra. Det är en bra grupp vi har. Ja, vi ser fram till att allting börjar nu. Så att det kommer att bli bra. Det är kul. Ja. Har du några rutiner när du spelar? Så här, du vet, på morgonen man måste göra vissa saker. Det är någonting speciellt du gör, någon rutin, ja, men, som du har? Någonting jag gör varje gång innan match, det är i alla fall att sova en timme eller två. Så att, inför varje match? Ja, alltså. Typ. Ja. Ändå över 2 timmar så kanske man blir lite för trött. Ja, precis. Powernap. Det måste jag ha, annars får man inte. Okej, okej. Vad är det bästa du vet nu med Malmö? Ja, men det bedste just nu det er at det er nære premieren og alle ser frem til det, og ja, at jeg gilder at bo her, gilder staden, og ja, præcis. Har hjælpet en rigtig sød og fin flikvand, som jeg bor ihop med nu, så jeg gilder at lægge det. Skal du hjælpe dig? Ja, nogen dag. Du, en fråga til. Fanns det nogle sådanne saker, ståplads? Hvad havde du villet se mere derifrån? Jeg vil gerne se flere folk. Flere folk, ja. På matcherne, ja. Men de som er der, de gør det rigtig bra, så det er jo svårt at, ligesom, at krymme op en hel arena, når det bare er typ 50 eller 100. Så. Om der skulle komme flere, så skulle det være cool. Ja, det er klart. Men det er jo svårt. Vi måste også leverere og spille bra. Så. Ja, givetvis. Det skal vi se til at gøre, så er vi jättenøjt med dem som er her. De som kommer hver dag med og kolder. Det Herligt. Også. Tack för att du ställde upp och intervjun till supporterklubben. Är det någon speciell du vill hälsa? Nej. Flickvän inte. Ja, jag vill hälsa till min flickvän hemma. Vad heter hon? Hon heter Sandra. Sandra? Ja. Sandra, jag tror han gillar dig. Ja, jag älskar Sandra. Ja, tack för oss. Nu är vi bara i andra perioden så ska vi se till att det blir någon vinst idag. Tack. Vad heter du? Miriam Bell. Du bor i Malmö har jag hört. Ja. Och du håller på Tingsryd. Okej. Okay. Hur kommer det sig? Ja, mamma och morfar är i Tingsryd så jag har varit på många matcher där. Okej. Så du gillar att de har kommit upp till Allsvenskan nu? Ja. Okej, hur känns det idag? Hur tror du det kommer gå idag? Ja, som det står just nu så... Det finns hopp. Du vet inte. Du hoppas givetvis att de vinner. Jag kan vinka till kameran och säga hej då. Hej då. Ja, nu var det en till intervju här. Vi har the one and only, John Urbas. Hur känns det? Ja, det känns bra. Det går bättre och bättre med min ljumska. Så okay. Jag hoppas att det ska bli på is snart. Ja, det hoppas jag. Vi vill ha det friskt innan serien börjar. Ja, precis. Okay. Du, jag pratade med Martinen och frågade honom om han hade några såna här rutiner som man gör inför varje match, du vet. Han brukar sova typ 1-2 timmar innan. Det måste han göra. Vad brukar du göra något speciellt? Nej, faktiskt jag sover inte innan match. Nej, det gör du inte. Nej, nej. Det går inte för mig. Sen, jag tror den största är att jag, tight my right skate first. Tight my right skate? Jag vet inte hur det är på svenska. Du knyter den högra skolan, ja, först, precis, alltid. Precis. Ja, men det är gött. Hur länge har du spelat i Malmö? Det är mitt 50 år. 50 år? Ja. Det är lojalitet det. Du trycks bra. Ja, det är mycket bra här. Mycket bra folk, allting är bra här. Okej. Okay. Apropå support, är det något mer du skulle vilja ha från dem? Om man säger så här, någonting du skulle vilja höra mer från ståplats, någonting mer du skulle vilja ha, något nytt? Önskemål? Nej, jag tror ni är ganska bra.
du är nöjd än så länge? Ja, jag är nöjd. Du är nöjd än så länge? Ja. Okej, så du brukar knyta din högra först? Precis. Det måste du alltid göra alltså. Ja. det är häftigt. Nu för säsongen, vad har du för förväntningar? Om man säger så här, och vad skulle du vilja säga till fansen nu? Inga löfter idag för att det blir jobbigt så. Nej, vi måste ta match. Vi måste gå 100% i varje match, 100% koncentrerat på vår motstånd. Och om vi gör den vi ska ta första tre platser. Det är bra. Det känns riktigt bra att ha i laget. Och vi älskar dig, jag skulle veta. Även när det går dåligt så finns det folk som älskar er. Så kom ihåg det. Ja, det är bra. Du? Ja, tack. Ja, är det någon speciell du vill hälsa? Har du någon flickvän? Ja. Ja, det var hon. Hon heter Teja. Teja. Hon är från Slovenien. För Slovenien, okej. Okay. Ja. Okay. Vad vill du säga till henne nu om hon skulle titta på det här? Att jag älskar dig. Okej. Hur säger man jag älskar dig på svenska? Rättimam. Rättimam? Ja. Okej, bra min vän. Ja, då tackar vi för oss. Då var ju schysst anställd. Nu ska vi kolla på tre perioder och hoppas att vi tar hem detta. Tack. Vad heter du? Zacharias. Och du heter? Caroline. Och du håller på Malmö, det förstår man. Absolut. Okej, vad tycker du om matchen så länge? Ja, jag tycker domaren är lite enögd, men annars är det bara lite bra. Hyfsat powerplay i första. Ja, precis. Okej. Och du håller på? Tingsryd. Okej, får jag fråga, är ni tillsammans? Ja. Hur funkar detta då? Vem är det som får sova i soffan? Det får vi se hur vart det är. Tänkte säga bara. Ja. Han äger lägenheten, det blir soffan för dig oavsett. Va? Nej, jag skojar. Så vad tycker du om matchen så länge? Jo, alltså jag tycker det är gott på. Jag trodde bättre än vad jag trodde faktiskt. Okej, för Tingsryd? För Tingsryd, jag tycker det är... Det är alltså många, alltså detta är mer motstånd än vad det har varit innan de andra matcherna, så det får vi absolut vara nöjda med, tycker jag. Precis. Och du, vad tycker du själv så länge om man tänker på Malmö och hela balletten där? Ja, jag tycker de kunde gjort 2-3 mål till. Okej. Det ligger i luften. Jag måste bara ställa frågan, hur fan hittar ni varandra? Bor du i Malmö eller? Nej, jag bor i Tingsryd. Och du bor i Malmö? Nej, jag bor i Lund. Du bor i Lund? Okej, men det här sticker ju inte till, alltså seriöst. Vi tittar på alla vägen inte. Jag är från Karlshamn egentligen, så vi träffades. Ja, okej. Men det funkar bra annars, förutom att ni kan vara lite småsuriga på varandra. Det kommer bli spännande i säsongen. Ja, verkligen. Det blir jobbigt så här. Det var lite munhuggning nu inne på matchen. Ja, det blev lite. Men du, tack ska ni ha. Det var ju schysst att ni ställde upp och vinkade till kameran där, så säger vi hej då. Ja, sist intervju idag. Vi har tur idag. Full jackpot, hattrick. Tre spelare från Malmö som och vilar sig inför säsongen. Hur känns det? Jo, det börjar bli bättre här nu. Vad tycker du om kommande säsong? Vad tror du? Vad är förutsättningarna? Hur ser de ut? Nej, men det känns hoppfullt tycker jag. Ja, absolut. Även om vi har lite torskar nu i början på försäsongen här, så trots allt de är ett bra lag. Och, ja. Det är så skruvigt i en trofie, det är ju tuffa grabbar. Ja, det är det. Så att, nej, men samtidigt så jag tror det kan bli bra här. Okay. Brukar du göra något speciellt så inför varje match? Han brukar knyta till sin högra skor först, den andra brukar sova 2 timmar innan och så vidare. Är det någon speciell rutin du har, något du är? Ja, men match då så brukar man väl alltid sova någon timme där på eftermiddagen innan man åker iväg och sen... Men du har ingen rutin att du ska göra sån och du vet, man brukar bara säga... Jo, men det är nog grejer som jag inte ens tänker på, för det har gått så lång tid liksom, så att man gör det bara. Ja, okej. Det är ingenting som jag lägger så här stor vikt vid, utan det bara sker i så fall. Jag frågade Marcus Svensson en gång och han sa att jag brukar beställa lunch från det stället i varje match. Jag bara, okej, coolt. Så det var ju så häftigt. Man har de här grejerna. Jag vet inte fan varför man gör det. Du, om vi pratar supporter, vad förväntar du dig mer av oss supporter? Man tänker på klacken och sådana saker. Vad skulle du vilja se mer? Vad tycker du kan kunna bli bättre? Nej, men jag menar, det är klart att hjälpa oss spelare och få höra supporterna sjunga och stötta oss. Liksom. Ja, det är klart. Så att, så länge ni gör det så är jag nöjd. Ja, men vad bra. Ja. Du ska veta att vi älskar det du gör och vi är med på båt och tar och det är grymt. Jag gillar att du vilar det, vi hade hellre haft det på isen, men kanske hade gått bättre, eller hur? Det var allt vi hade för denna gången. Ha det gott så länge, hej då!